2466 eller 2469. Det är bara y. Okej. Så har vi y här. Lika med. C multiplicerar med a upp till x med avseende på x. Okej. Då har vi a där då. A. Nej, förlåt. Så har vi i prim är lika med C multiplicerar med ln av a multiplicerar med a upphöjt till x enligt här. Okej. Okay. Med avseende på x betyder dy dx är lika med som vanligt då, som det är lika vanligt som vi använder det. Den här. Men i b, det är en annat, ett annat sätt eller fråga de ville ha. A, det vill säga dy. Det är a. Så det vill säga. Det vill säga, säger de, c och x är konstanter. Det är bara a som är inte konstant. Så det, om jag skriver en gång till det. Y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Det är a som är inte konstant. X är en konstant. Okej. Okay? Det är exakt samma, det blir exakt samma som den här. Alltså a blir x och n blir x. Lite svårt kanske att förstå. Så att vi skulle ha c multiplicerat med n, alltså x, multiplicerat med a upphöjt till x, så det här med 1. Så det blir här så här med cx multiplicerat med a upphöjt till x, så det här med